Okej, äventyrsspelet Flux. Vi ska prata om den onda trollkaren. Hur man vinner spelet, eller eventuellt förlorar också, för så kan det ju gå. Vi börjar med förlora, det är kanske enklast. Om man blir av med alla sina magipoäng eller alla sina kroppspoäng, då blir spelaren, eller äventyraren, medvetslös. Kan inte göra någonting. Då måste någon annan komma dit och hjälpa till. Kanske krossa fluxkristaller för att återställa magipoäng och kroppspoäng. Eller det finns olika föremål. Man kan ge lembas till någon också. Sånt där. Vem vet vad man har hittat. Om alla äventyrare blir medvetslösa, då har äventyrarna förlorat och den onda trollkaren vunnit. Så, och jag ska säga någonting mer om den onda trollkaren. Ett par olika saker. När man drar kort här i sina bland äventyrskorten så dyker det förr eller senare. Det kan man vara säker på. Ska vi se vad vi hittar för någonting. Upp en ond trollkarl, en titan, en frostalv. Ni känner igen de här bilderna. Grottroll, kolla vad snygg den är. Där, onda trollkarlen ser dig. I sin kristallkula. Onda trollkarlen letar ju hela tiden efter de här äventyrarna. För de vet att äventyrarna kan bli till hjältar och förgöra henne. När man drar den, då blir man inte så glad. För då måste man kryssa för en skada här under trollkarlens kraft. Första gången så händer ingenting särskilt. Man mår lite illa, så det är illa till mods absolut. Andra gången förlorar fluxkristaller. Tredje gången, sänk en färdighet ett steg. Inte lägre än vad man startat med, det går inte. Men det där är ett ganska tufft och jobbigt straff. Sen kommer ännu jobbigare. Förlora en magipoäng permanent. Är det för riddaren som har många... många kroppspoäng men få magipoäng. För magiken är tvärtom. Blir av med en kroppspoäng istället. Också ett jättetufft straff. Och vid femte skadan så är man den onda trollkarlens våld. Då är den här karaktären körd, rökt och får läggas undan. Spelaren börjar om med en ny karaktär från scratch. Och så får man jaga vidare mot onda trollkarlens torn. Det står här också att man ska blanda om äventyrskorten vid solnedgången när man dragit den här. Så då kommer den dyka upp igen. Man vet inte riktigt när. Men håller man så länge i samma område ökar ju risken att den dyker upp. Så det finns en tidspress för att äventyrarna ska komma fram till onda trollkarlens torn och besegra henne. Hur gör man det då? Jo, man drar tre stycken. En, två, tre prövningar som finns i onda trollkarlens torn. Äventyrarna när de går igenom porten här måste klara alla tre på en gång. Och de här är särdeles onda. Vad har vi här? Vi har den tippande trappan. Alla måste kasta ett föremål för att oskadliggöra fällan. Annars får man skada. Man måste backa. Ajajajaj. Vad finns det mer? En vild demon. Wow. Kolla, stridsvärde 21. Och man kan dessutom få minus om man är inte är tillräckligt smidig. Har vi mer? Oh, krypfällan. Den onda krypfällan. Måste visa några till bara för att vi kan. Svart hämnare. Wow. Skelettarmé. Korridorvarelsen. Det kanske känner igen den här, ja. Ja. Och en demondrake kan man fråga sig. Kan man vara demon och drake samtidigt? Men det kan man i det här spelet. Fruktansvärd demondrake dyker upp i en portal som öppnas när du kliver in i salen. Wow. Ja, och en fjättrad demon har vi där också. Om man lyckas ta sig förbi tre stycken såna här prövningar i rad, då har man nått fram till och besegrat den onda trollkaren. Då tar man fram, då räknar man ut hur många ärepoäng man har fått och ser hur bra man har lyckats, eller hur bra gruppen med äventyrare har lyckats. Man får, nu ska vi se, det står uppskrivet här. Om man har höga färdigheter, 4, 5 eller 6 i färdighetsvärden, så får man 2, 4 eller 7 poäng för det. För varje skada som någon har fått från onda trollkaren får man minus 3. Och det gäller även äventyrare som hamnat i onda trollkarens våld, kan jag säga. Och sen en ärepoäng för var tredje fluxkristall. Om man har 5 stycken fluxkristaller får man en ärepoäng alltså. Och det är alla äventyrare tillsammans som det gäller. Så kan man läsa av på sista sidan i regelhäftet. Vad man får för beskrivning där. Hur bra man har lyckats. Om det är ens mormor som tycker att det här var ju fint gjort men ingen annan bryr sig. Eller om barderna sjunger sånger till ens ära 200 år efter att man har dött. Det är ju en ganska lång skala där. Så, det är äventyrsspelet Flux. Hoppas att ni har roligt att spela det. Jag har haft roligt att bygga det i alla fall.
Vi ses.